Att världen ska gå åt pipan, det hör man varenda dag. Men vi i moralisk upprustning, vi inom FRA, vi kör med en klämmig slogan, de frälsen är genom skryt. En stjärnarna står i Skogman som fiskar så pigg och nytt. Och för när en stor fiskar talar om hur stora fiskar han får, ja då så skarvar han som man vill. Då räcker armarna inte till, säkert baxnar ni när ni hör hur stora under vi gör. Vi hippar A, lever FRA, oj vad vi är bra. När världsfriden är i fara och Bush har varit dum, då gäller det att förklara för Bush att han var dum. Då ändrar vi på hans sinne och pratar en stund ikväll. Det går för sig innerst inne, är Bush så väldigt snäll. Det här märket har jag fått för att jag var med och skapade fred och säkerhet i Irak. Vi var några grabbar på UD som träffade Condoleezza Rice en kväll, och då sa jag till henne att du kan väl hälsa Bush och säga att det är väldigt fult att slåss. Ja, och sen meddelade Iraks premiärminister mycket riktigt att säkerheten hade förbättrats. Där ser ni. Åk hem igen alla iraker, allt är förlåtet. Vi är Bagdads gröna slott, gör elefanter av knott. För lite eget berömda luktar mycket, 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 mycket gott. Här dansar jag, för jag är så glad, för jag är så bra.